Dels har vi under många år haft en bra lärarkår, en stabil lärarkår. Och vi har ju också traditioner som gör att det är unikt att den kommunala gymnasieskolan har klarat sig så bra gentemot friskolorna. Ja, men jag förstår det rätt, så är det då i princip Sverige bäst här då, att Borås stads gymnasieskolor klarar sig gentemot de friskolorna vad jag vet. Ja. Och det du säger om lärarkåren och traditionen här, jag menar Sven Eriksson, där du har jobbat och jobbar, det är ju en verklig traditionsrik skola. Ja. Och det är många föräldrar som har gått där som skickar sina barn dit, om de nu bor kvar i stan och så vidare. Ja, så är det ju. Och det tror jag bidrar. Alltså, föräldrarna påverkar ju barnens val. Mm. Och har de en god erfarenhet av en gymnasieskola så det är klart att då rekommenderar väl de sina barn dit. Ja. Men vi har duktigt folk som jobbar i våra gymnasieskolor, och det är inte bara lärarna utan det är hela kringpersonalen också som gör ett gott jobb. Och det är ju härligt att veta. Och så fick du ett pris. Den heter då Guldsaxarna. Du fick en utmärkelse här i lördags. Just det. Och ja, hur kommer det sig att du får priset? Och har du någon aning om detta? Visste du om det tidigare? Jag visste det några veckor innan. Ja. Jag visste det. Men jag fick inte avslöja det. Nej. Det är ju ett pris som delas ut av Borås och Borås stad. Okej. Okay. Och det finns en nomineringskommitté där med näringsliv och med representant för Borås stad. Att jag fick det blev jag ju lite fundersam över från början, men jag kan nog förstå varför, därför att under hela min lärartjänstgöring så har jag jobbat med att försöka bygga broar mellan gymnasieverksamhet, med näringsliv och med högskola. Mm. Och jag tror att det är nödvändigt för en kommun om vi ska bli ett vinnande lag, att man har ett bra samarbete mellan de här parterna. Och så startade du något som heter entreprenörsprogrammet. Ja, jag var i alla fall med. Ja, ni var ett gäng naturligtvis, men det måste ju varit jättetufft att få igång ett sånt program. Ja, det var det. Det var, alltså det var jag och min kollega Britta Sundström som 96 tog fram en idé. Så gick vi till vår rektor och han tyckte att det var en bra idé, men då kostade det pengar. Mm, mm, mm. Så då blev det ingenting. Men 98 körde vi igång igen och vi tog in de första eleverna år 2000. Okej, så pass nyss. Så att det är, och då att vi kunde göra det berodde på att på den tiden fick man starta specialutformade program. Det blev ju en inflation i det, så när vår utbildningsminister förstod det här, så när man genomförde den nya gymnasiereformen så stoppade man alla specialutformade program. Men då öppnade man upp en möjlighet att starta någonting som man kallar för spetsutbildningar. Och det finns 20 stycken sådana spetsutbildningar i Sverige. Och vi är den enda i Borås som är spetsutbildning, och vi har nu kört ett antal år. Och förutsättningen för att man ska vara spetsutbildning är att eleverna kan läsa på högskolan. Det har vi gjort sedan starten. Det är som en KY-utbildning? Ja, det kan man säga. Ja. Fast det är på gymnasiet liksom. Ja. Men sen har ju ni samarbete med USA. Ni åker ju till college med gängen här också. Så är det ju. När vi startade här så startade vi det utifrån att vi funderade kring vad vill vi att de här eleverna ska ha med sig när de kommer ut. Ja, då, det första har vi sagt att de ska vara förberedda för högskola och universitet. De ska få verktyg att starta egen verksamhet. Alltså det tredje som vi är rätt stolta över, de ska bli bättre förberedda för livet. Och borde väl vara målet för alla gymnasieutbildningar? Ja, fast vi har varit väldigt tydliga där. Och det får också konsekvenser för de som går på den här utbildningen.
i form av olika aktiviteter. Men nästa steg när vi hade bestämt vilka utgångar de här eleverna skulle få, så hade vi tre pedagogiska tankar. Och den ena var att vi skulle bygga en utbildning där helheten var viktigare än delen. Alltså att vi hade väldigt stort samarbete mellan olika kurser. Det andra, det var att vi skulle internationalisera, därför att Sverige är ett litet land och vi är helt beroende av att vi är duktiga på att kommunicera med andra länder och att arbeta i andra länder. Och det tredje, det var att vi skulle verklighetsanknyta vår verksamhet. Och i min värld, som jag då undervisar ekonomiska ämnen, så var det att vi skulle vara kopplade till företag. Så alla våra elever är kopplade till ett företag under 3 år. Två elever blir placerade på ett företag och så har de det företaget som sitt företag. Och då finns en pedagogisk grundtanke där, och det är att vi gör någon i teorin och så går man ut och tittar. Ja. Hur fungerar det? Hela det kittet avslutas med att vi gör ett stort jobb åt det företaget som vi kallar för BDC, Business Development Case. Vi utvecklar en affärsmöjlighet åt det företaget. Och det gör vi i samarbete med högskolan. Har du exempel på det? Det har blivit bra grejer för företagen? Jag kan säga, när jag gör utvärderingar så ungefär, då ställer jag frågan, kommer ni att genomföra det här inom 2 år? Då säger de, ja, det kommer vi göra. Ungefär 50% av företagen säger så. Okay. Så det här är på riktigt. Ja, ja, ja. Det här är på riktigt. Och det gör ju att hela undervisningssituationen blir ju mycket, mycket speciell. Det var synd att vi inte bjöd in dig, för vi har det här på högskolan varje år i januari när vi har de här redovisningarna. Ja, ja. Jag kommer gärna att lyssna på det. Ja, det får du. Tycker jag är spännande. Får du göra ett program om det? Ja, får vi göra det också. Ja. Det här med företagarna, det är ju en väldigt viktig del, alltså att vi är med i samhället. Hur har du kunnat bli så framgångsrik när det gäller dina kontakter med företagen? Vad är det du gör? Ja, det kan man undra. Jag tror att det är viktigt att man är ärlig i sitt uppsåt. Och sen med ålderns rätt så är jag genuint intresserad av människor och jag är genuint intresserad av affärsverksamhet. Mm. Och min erfarenhet är att människor som sitter och driver sin verksamhet, de blir väldigt sällan tillfrågade om att berätta om sin egen verksamhet. De är ganska ensamma. Och när jag då kommer dit och säger, kan inte du berätta om hur du har drivit det här? Eller? Då får jag väldigt mycket tillbaka. Mm. Och när du levererar så får du andra som är intresserade. Ja, och de snackar sinsemellan om att den där killen Gunnar Hellsten, det är en fin kille. Han levererar det han säger att han ska leverera. Ja, man måste hålla det man lovar. Ja, det är bra. Det tror jag är viktigt. Det är en god tanke. Så att i det här programmet så har vi ju en bas på ungefär 30 företag som vi rullar på. Så varje år så är det 30 företag i Boråsregionen. Och den stora förmånen för mig, det är att ha fått besöka alla företag. Mm. Alltså jag har, och det finns en sån otrolig drivkraft i Borås ifrån det lilla uppfinnarföretaget till det stora företaget. Och det här skulle många fler ta sig den tiden att skaffa den bilden av näringslivet i Borås. Hur har du nu, eller kommer du att lämna över här nu? Du går ju i pension så småningom. Tror du det? Får vi förmoda. Även om du tycker att det är kul att jobba och så vidare. Så vad är det viktigaste för dem som tar över här nu? Hur ska de jobba vidare, tycker du? Ja, man måste älska det man gör. Man måste tycka det är kul. Gör man inte det så faller det ihop. Vi har försökt
och håller på med en process nu där vi har en överlämning. Så jag jobbar ju 25% för att stötta programmet fortfarande. Mm. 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 Så en av de delarna är att jag har ansvaret för att skaffa nya företag. Ja. Och viktigt här då, vi har Borås stad, vi har högskolan i Borås och vi har företagarna i Borås, näringslivet. Det är de tre delarna som gör att du har haft en fantastisk karriär, kallar vi det, i skolvärlden. Ja, nu är det ju så att jag är ju bara en av flera. Ja. Jag har kanske fött med lite energi och lite struktur, men ingen kan göra någonting själv. Utan ska det bli något bra resultat så måste vi jobba tillsammans och vi måste ha kul på jobbet. Ja, det är goda slutord härifrån fredagssoffan. Det var den första sändningen i februari och det är faktiskt så att vi har lite sportlov nästa vecka, så att vi har ingen sändning då. Men vi återkommer så småningom lite längre fram. Vi säger tack och hej. Tack ska du ha. Tack ska du ha.